I tillegg har han en personlighet vi kan lære mye av. Møt svenske David Lega. David Lega, hva var motivasjonen bak å starte med idrett? För mig var det att träna för att må bra till att börja med. Det blev en självständighetssak. Jag tyckte det var så viktigt att träna för att klara mig själv. Och jag gillade aldrig sjukvård, men jag gillade friskvård. Det är en väldigt stor skillnad. Sjukvården och sjukgymnastik, som vi kallar det, fysioterapi, det är ju för sjuka. Friskvård är när man gör någonting helt annat. Så det blev min bakgrund. Så jag har tränat sedan jag var 6 år. Du driver med svømming og litt bordtennis, og du driver med idrett der du egentlig skal bruke armene. Hvordan har du klart dette? Trener du veldig mye? Jeg har aldri sagt at jeg var smart, tenkte jeg. Nei, det var veldig mye trening. Jeg tävlade i simning i mange år for svenske landslaget. Bordtennis er mer for at det var roligt når jeg var litt mindre. Men det tog meg 3 måneder at lære meg å treffe bollen. Det tog meg 3 måneder. Jeg trenade 2 gånger i veckan, og efter 2 månader kunde jag träffa bollen. Så att jag tror det handlar om att njuta av de små stegen. Att varenda gång jag träffar så var det bra. Även om jag träffade 1 på 10 så var jag nöjd. Vad har idrotten betytt för dig? Väldigt mycket, både fysiskt och psykiskt. Det är hela mitt liv. Idag jobbar jag med föreläsningar i personlig utveckling, mental träning, idrottspsykologi. Allting jag gör idag, även om jag gör det mot näringslivet, bygger på mitt idrottstänk. Där fick jag mina förebilder. De som var coola i rullstol. Det tror jag är viktigt. Hur viktigt tror du det är för funktionshemmade att driva med idrott? Jag tror det är jätteviktigt. Jag tror det är viktigt för alla och jag tror det är extra viktigt för funktionshindrade. Därför att 10% muskelstyrka för mig, det kan ge mig 50% mer självständighet och ett bättre liv. Så det är extra viktigt. Och där får du också den här gemenskapen med folk som kanske kan bli dina förebilder och dina idoler utan att det bara är inom handikapprörelsen. För det, jag tror det är viktigt att ha den med folk som man gör någonting tillsammans med. Där man spelar bordtennis, vare sig man är bra eller dålig. Där man cyklar, där man simmar och har roligt tillsammans. Det är där det börjar.